Jag tänkte säga en sak till här om det här med hållbarhet och diskrasch och sånt. Raid. Är det något som jag har tagit upp i andra kurser? Raid-diskar. Och hur det funkar. Och vad det hjälper mot och inte hjälper mot. Ja, vi kan ju prata lite om det. För att det är också lite relevant det här. Vad händer när disken kraschar? Ja, kan man ta på RAID-diskar istället? Ja, till att börja med, vad är RAID-diskar? Jo, det är att man har flera stycken diskar så att man får redundans, dubbellagring. Om en disk går sönder så ska inte det vara någon katastrof. Man ska kunna återskapa låtet i alla fall. Och det enklaste är förstås att man bara har en disk till med en kopia av samma sak. Men det är inte så effektivt för att det kräver ju att då har man ju bara, utnyttjar man bara halva diskkapaciteten på sina diskar. Så att det man brukar göra är något i den här stilen. Säg att jag har tre diskar. Det finns lite olika varianter på det, men det här är ett sätt. Och sen tar jag mitt data och nu tittar vi på en bit i taget. Alltså ettor eller nollor. Den allra första biten, den lägger jag på första disken. Den andra biten, låt oss säga att det är en nolla, lägger jag på andra disken. Den tredje biten, låt oss säga att det är en etta den också, lägger jag på tredje disken. Och sen fjärde biten, då får jag börja om då på den första här. Femte. Sjätte. Och så vidare, så att man säger att man stripar, alltså gör ränder av sina data. Och placerar ut på, i det här fallet, tre disker. Och så vidare. Och på riktigt så jobbar man inte på bitnivå här, utan man jobbar på diskblock eller något sånt istället. Men nu tänker vi oss bitar. Ja, det här, om man bara gör så här, då får man lite bättre prestanda. För att ska jag läsa en massa data, nu har jag ju tre diskar som jag kan läsa från parallellt. Då kan jag få bättre prestanda, tre gånger så fort att läsa. Däremot, om någon av diskarna går sönder, ja, då har jag blivit av med var tredje bit här i mina data och det är inte så lyckat. Men om jag skaffar mig en fjärde disk, som vi kan kalla för paritetsdisk. Paritet betyder ungefär jämnhet. Och så lagrar jag en bit där också. Och låt oss säga att jag vill ha ett jämnt antal bitar hela tiden, ett jämnt antal ettor hela tiden. Här står det 101, det är två ettor. Då skriver jag noll här. Här finns det bara en etta, för att det ska bli ett jämnt antal så får jag skriva en etta här borta. Och så vidare. Nu har jag skydd mot att en disk går sönder. Om paritetsdisken går sönder, ja, då är det bara att sätta dit en ny och återskapa de här paritetsbitarna. Om en av de här diskarna går sönder. Och till att börja med, så när en disk går sönder, då brukar det ju inte vara så att man får fel bitar från. Utan det brukar vara så att disken slutar svara. Och så låter det rassen i den. Men man ser att de här bitarna har försvunnit. Ja, då får jag byta ut den mot en ny disk. Men vad var det för bitar som var här? Vad var det där för någonting? Jo, vi ser ju. Vi sa att det skulle vara totalt jämnt antal bitar här. 1, 1, 0, 1, 2. Ja, då måste det vara till nollar. Här då. 0, 0, 1. Ja, nu är det ett udda antal bitar. Då måste det ha varit en etta. Så att på det viset kan man återskapa datan som försvann. Och nu använder jag 75% av mina diskar för att faktiskt lagra datan. Så. Det är vad det är för någonting. Och det finns som sagt lite olika varianter på det här. Vad skyddar det här mot? Ja,
i det här fallet skyddar det mot en trasig disk. Men klarar man sig utan backup nu? För ibland hör man folk säga det som inte har så bra koll att jag behöver ingen backup, jag har dig. Ja. Det skyddar ju inte mot, till att börja med, så skyddar det inte mot två trasiga diskar. Då är man av med sina dagar. Sen, vad finns det mer som det inte skyddar mot? Ja, säg att jag har ett program som gör fel och börjar radera data på disken. Ja, det skyddar ju inte det här mot. Eller för den delen, jag skriver operatörsfel. Att jag som klantig programmerare eller klantig databasadministratör råkar skriva delete från konto. Och sen glömmer jag skriva vad jag ID är lika med 9, utan jag skriver bara CV-kolon också. Är hela kontotabellen borta. Det var inte så lyckligt. Och det skyddar ju inte RAID mot heller. Däremot om jag har backup så kan jag återställa hur det såg ut i morse. Och andra saker som det inte skyddar mot, jag ska säga så här, att två trasiga diskar, ja, man kan tycka att chansen är inte så stor att två diskar går sönder samtidigt. Men typiskt så sitter ju diskarna i samma låda, precis bredvid varandra. Och är kopplade till samma nätaggregat och samma RAID-kontroll. Så att om sakerna runt omkring får en konstig överspänning också, är det inte alls omöjligt att flera diskar samtidigt går sönder. Och vad det inte skyddar mot är ju att någon kommer och stjäl datorn och bär iväg den. Då blir det av alla diskarna. Och även brand i datorrummet. Sånt händer ju ibland. Så att, ja, man behöver backup även om man har RAID. Men RAID kan skydda mot såna här saker. Att om jag har krav på hög tillgänglighet i min datorbox, ja, då kan jag kanske hantera att diskar går sönder, vilket de ju gör lite då. Och slippa det här med att behöva återställa backupen, för att ja, systemet är i alla fall. Okej? Okay. Inga frågor om RAID. Och det finns RAID och 0 och 1 och 5 och det är 10 och allt vad det är. Som sagt, bara 1 och 1. Jag sa det var förkortningen RAID står för. Redundant Array of Inexpensive, eller ibland Independent Disks. Det är en hel rad med diskar som funkar oberoende av varandra. De kan vara ganska billiga. Man får säkerheten då mot krascher genom att man har redundans i. Det vi ska prata om nu, när vi har pratat om A, C och D i ASCII-transaktioner, det är i ett isolering. Och det ska vi prata ganska mycket om. Man har flera samtidiga transaktioner, kanske flera samtidiga användare, eller kanske bara trådar i samma program eller någonting. I alla fall flera transaktioner som samtidigt jobbar och ändrar kanske i databasen. Och vi ska se vilka problem som kan uppstå. För när flera personer eller transaktioner då jobbar i databasen samtidigt, ja, då kan de förstås på något sätt, till exempel, skriva över varandras ändringar. Och det första problemet vi ska titta på, det är förlorade uppdateringar. Uppdateringar, ändringar i databasen som kommer bort. Lost update heter det på engelska. Ja. Här i mitten av alltihopa så ritar vi en databas. Och lämnar lite plats på sidorna för transaktioner. Och så har vi Kalle och Lotta och deras bankkonto. K och L. Nu verkar de på 160 och
120 på sina bankkonton. Och det som ska hända nu, det är att Kalle ska ge 50 kronor till Lotta, precis som vi gjorde förut. Och sen samtidigt så kommer Lottas lön. Eller samtidigt, ungefär samtidigt. Och så tänker vi oss att vi ska rita upp vad som händer. Och till att börja med, nu ritar jag transaktion 1 här. Kalle ger bort 50 kronor till Lotta. Jag ritar det som en bubbla här. För att en transaktion är ju som ett program som körs med minne och variabel. Och ska jag dra bort 50 kronor från Kalles 160 här i databasen? Ja, det går inte att räkna direkt på disken. Utan det man måste göra är att till att börja med läsa det här K:et, dataobjektet K till databasen. Så kan man ha en egen kopia här med 160 som man kan hålla på och räkna. Och så kan vi dra bort 50 kronor så att det står 110. Och sen får vi skriva tillbaka resultatet. Jag skriver skrivkod. Och samma sak får man sedan göra med Lottas konto där. Att jag får ha en lokal variabel i transaktionerna. Och så läser jag. Läs. Dataobjektet L som är Lottas konto. Jag får en lokal variabel som också heter L här i transaktionen. Som innehåller 120. Och så lägger jag på mina 50 så att det blir 170 här. Och när jag är klar med det, ja, då ska jag skriva tillbaka resultatet i databasen. Så här kommer ett skriva. Jag skriver och jag ser att jag glömde att rita i databasen. När jag skrev K, då blev det K 110. Och nu när jag skriver L här, då blir L 170. Så att egentligen en uppdatering är ju först en läsning och sen gör man uppdateringen lokalt här i transaktionen. Och sen skriver man i databasen. Sen skulle Lotta få sin lön också. Då har vi transaktion T2 som gör det. Och vi tänker oss nu att först körde T1 klart och nu kommer T2 och ska köra. Vi ska jobba med Lottas lön så vi behöver, eller Lottas konto här, så vi behöver en lokal variabel L. Jag läser. Kopierar de här 170 dit. Jag lägger till 10 000 här, eller vad lönen är. Så det blir 10 170. Och så skriver jag tillbaka resultatet. Med anropet skriv L här. Och då står det 10 170 i databasen. Har det hänt något problematiskt här? Den här transaktionen skrev ju över den andra transaktionens ändring. Den skrev ju 170 och den skrev 10 170. Är det något problem? Nej, det är inte det. För att nu körde ju transaktionerna efter varandra i serie. Man talar om seriell exekvering. Och ibland så talar man om tidsschema för hur transaktionerna körs. Läs- och skrivoperationer. Och det här var alltså ett seriellt tidsschema. Och där kan det ju inte bli några krockar mellan samtidiga transaktioner, för där har jag inga samtidiga transaktioner. Den här transaktionen jobbar visserligen vidare med samma data och gör egna ändringar i dem. Men det är inga krockar som har några problem här. Så varför gör man inte alltid så i databasen? Varför har man samtidiga transaktioner? Ja, det är ju det där med prestanda igen. Att har jag 1000 användare som ska jobba med samma databas, om bara en i taget kan köra, då blir det ju väldigt dåliga prestanda. Alla andra får vänta medan jag sitter och funderar på vilken biljett jag ska boka på bilen och sånt där. Så att man vill ha samtidiga transaktioner. Och då ska vi se samma scenario
samma transaktioner, men nu kommer de i en liten annan ordning. Så samma sak en gång till. Samma databas här. Samma variabler i databasen. Och på riktigt så är det här då kanske, i en relationsdatabas så är det kanske rutor i tabellen eller något sånt. Men nu kallar jag det för dataobjekt som heter K och L. 160 och 120. Och så har vi transaktion 1 som ska börja jobba och transaktion 2 som ska börja jobba. Och vi kommer att ha en del lokala variabler, K och L är lokala. Och här borta har vi då L som är lokal. Så precis likadant som vi hade där till höger. Jag har inte ritat bubblorna. Ja, då börjar vi köra. Jag läser K och då dyker det upp 160 där. Sen drar jag bort, jag kan skriva beräkningen här också. Jag drar bort 50 så att det blir 110. Och sen skriver jag K också så att resultatet hamnar i databasen. Nu står det 110. Och sen ska jag jobba med Lottas konto. Jag skriver, eller rättare sagt, jag läser. Jag skriver läser K, alltså läs K. Och då tar jag så 120 där, kopierar till den här lokala variabeln. Och nu så tänker vi oss att nu börjar den där andra transaktionen köra. Den råkade komma igång lite tidigare. Så att då gör den vad den ska göra. Den läser L. Jag ska försöka rita den så att man ser vilken ordning saker görs. Så. Läs L. Då står det 120 här. Och så räknar vi ut vad lönen, vad kontot blir om man lägger till de här 10 000 från lönen. Då blev det 10 120, och så skriver jag tillbaka L i databasen. 10 120. Och nu har transaktion 2 jobbat klart, den kan kommitta, den är färdig. Men transaktion 1 var ju inte klar än, så den måste jobba färdigt. Och vad hade den skulle göra? Ja, jag ser att jag skrev fel här. Jag skrev läs K. Det var ju inte K jag läste. Kalles behållning. Den har jag jobbat med redan. Nu var det ju Lotta jag skulle läsa. Och jag skrev rätt där, 120. Okej. Okay. Jag skulle lägga till mina 50 kronor. Och nu skriver jag L lika med L plus 50. Notera, det är det lokala värdet jag jobbar. Inte det som finns borta i databasen, utan jag har min lokala kopia här. Så nu blir det 170. Och sen, det sista jag skulle göra det var att skriva tillbaka Lottas behållning i databasen. 170. Så. Och så är transaktion 1 klar också. Och vad är det som har hänt? Ja, blev Lotta glad? Nej, Lotta blev inte glad. Lottas lön försvann. Och det är just det här som är förlorad uppdatering, lost update. Vi tappade bort Lottas lön. Och det var ju inte så lyckat. Och det måste vi förstås förhindra på något sätt. För den här databasen kommer inte att bli populär om vi jobbar på det här viset. Och hur åstadkommer man det? Ja, ett sätt var ju seriell exekvering, men det var inte särskilt effektivt i någon sätt. Det blir för långsamt. Thomas, en fråga. Det kanske inte är det bästa sättet, men innan man skriver L i slutet där, kan man inte lägga ett villkor om värdet är som det var när jag läste det? Ja, det skulle man kunna göra. Man skulle kunna kolla i databasen och se om värdet är samma som man läste.
Så hur funkar det? Ja, då läser jag och kollar att det är samma. Och nu får jag hoppas då att efter att jag läste att det inte någon annan hinner skriva. Då. För att då blir det ju en läsning här. Och då skulle ju någon kunna hinna skriva emellan efter att jag gjorde den andra läsningen. Men det är ett sätt att faktiskt lösa. Då får man lägga på lite andra kontroller också. Det skulle funka. Men det man normalt gör, det är LOS. Det vill säga att när den här transaktionen börjar jobba med Lottas bankkonto här, så sätter den dit ett lås. Jag ritar ett hänglås här nu som symbol för ett lås. Och när någon annan transaktion vill jobba med samma data, ja, då måste den också skaffa ett lås. Men nu ser jag att ja, det här är redan låst, det är redan upptaget. Och då får den vänta. Och vänta och vänta och vänta och vänta. Ända tills den andra transaktionen är klar och låser upp då. Släpper låset som man säger. Ja, då får den köra lite. Det finns lite andra sätt man kan göra. Men det vanliga är just det här med lås. Och då får de andra transaktionerna vänta. Vi kommer att titta mer på lås sen. Men innan vi kommer in på hur låsen fungerar så ska vi se på några andra problem som kan uppstå med samtliga transaktioner. Det här med förlorad uppdatering, det är ett av problemen som man kan uppstå. Vi har någonting som brukar kallas för dirty reads, eller smutsiga läsningen. Det betyder att man läser data i databasen som en annan transaktion håller på att jobba med, men ännu inte har committat. Det vill säga, läser okommittade data från andra transaktioner. Man kan läsa sina egna okommittade data, men läser okommittade data från andra transaktioner. Och vad skulle kunna vara ett exempel på det? Ja, säg att vi har någon form av kö. Det är kö till att köpa biljetter någonstans eller någonting annat. Så vi har tabellen kö. Och då har man plats i kön och namn. Så att på första plats i kön står Olle. På andra plats i kön står Anna. Och här kommer då Lotta. Och vi ställer sig i kö. Och då tänker vi oss att man ska ju... Nu ska ju Lotta förstås få plats 3 i kö. För att 1 och 2 står redan där. Så att det man gör är en insert-sats i SQL som på något vis tittar på maxvärdet för plats och lägger till 1. Så att nu får Lotta nummer 3 och lägger in där. Men vi har inte committat än. Lotta sitter fortfarande och funderar där vid datorn om ska jag verkligen boka eller ställa mig i kön till den här omgångsturen. Ja, medan Lotta funderar på det så kommer Claes. Och vill ställa sig i kön. Claes ser tabellen som den ser ut nu, för ni kommer ihåg, man gör ju ändringarna i databasen. Vi har än så länge inga lås. Claes gör samma sak, insert max plus 1, bla bla bla. Och maxvärdet nu är ju 3, så Claes lägger in nummer 4, Claes. Och sen ändrar sig eller bestämmer sig Lotta för att nej, jag struntar i det här. Rollback. Och Lotta-raden försvinner. Vem är det nu som står på plats 4 eller 3 i kö? Ja, det finns ingen på plats 3. Och det har blivit väldigt konstigt i databasen. För att Claes transaktion läste data som Lottas transaktion inte hade committat. För risken med att läsa okommittade data, det är just att ja, någon kan göra rollback. Och plötsligt försvinner datan. Och
Det är ju så liksom logiskt sett, eller man ska säga, i databashistoriken. Den här raden 3, den har aldrig funnits. I och med att den är rådbackad så har den aldrig funnits i databas. Och Claes borde ju egentligen ha fått plats nummer 3. Lite i förväg. Hur löser man det här om man lägger på lås? Jo, det är förstås att man behåller låset ända tills man bestämmer sig för om man ska göra ordnat eller inte. I så fall så hade man haft ett lås här. Claes hade fått sitta och vänta tills rollback. Och här, när man gjort rollback, då är rad 3 borta. Så då skulle det ha funkat. Men utan några lås alls som vi hade där, då funkar det. Ett annat problem är oupprepbar läsning. Non-repeatable read, som det heter på engelska. Det är lite samma sak. Det är bara det att nu har vi en annan transaktion som gör ändringar och committar. Då är det inte någon risk att de plötsligt försvinner för att man har ett rollback. Ta ett exempel på det. Nu tar vi bara en kontotabell en gång till. Konto. Och ni kommer ihåg att vi hade nummer och belopp i kontotabellen. Nummer 17 med 110 kronor. Nummer 4711 med 170 kronor. Och nummer 5013 med 100 kronor. Och om allt stämmer nu, så i bankens kassavalv finns det 380 kronor. Och det vill vi kolla. Vi har gått ner i banken, eller vi har gått ner och räknat i kassavalvet, eller ska vi ner och räkna. Vi börjar med att summera tabellen. Och då skriver vi en SQL-fråga, select sum av belopp från konton. Och hur körs den frågan? Jo, den måste ju läsa alla rader i tabellen och summera ihop. Så att den kommer att läsa 110. Det är som en läsavlopp som jag sa tidigare. Den läser 170, den läser 100 och resultatet blir 380. Det är bara det att medan du har hört på att räkna det här, så kom det någon och satte in pengar. Och det var Lotta med konto 4711 som satte in 100 kronor. 270. Och när Lotta är klar så skriver Lotta på mitt. Så att nu finns det i Lotta. Det är bara det att samtidigt höll jag på att räkna och summera ihop. Och fick det till 380. Men det stämmer ju inte. Nu är det ju 480 istället. Och går jag ner i kassan och räknar så ligger det inte 380 kronor. Det ligger 480. Och att det heter oupprepbar läsning, det är ju att om jag försöker läsa en gång till, då kommer det stå 270, inte 170 som första gången jag läste. För att det har ändrats under fötterna på. Här ändrades det också under fötterna, men där försvann det saker som jag trodde skulle gälla. Här har det ändrats för att det är committat och klart. Så det hjälpte inte riktigt att bara vänta på committade saker. Man kan få problem ändå. Och så ska vi ha ett problem till här som kan dyka upp. Nämligen spökpost, eller phantoms på engelska. Ja, samma
tabell med samma data. Samma fråga, select sum av belopp från konto. Och nu har jag lärt mig det där att ja, det här funkar ju inte om man låter andra hålla på ända. Så jag sätter dit lås. Jag har lärt mig det. Så jag tar låsen, alltihopa. Den raden låser vi. Den raden låser vi. Den raden låser vi. Ja. Nu kan det inte bli fel. Om Lotta kommer och ska sätta in sina 100 kronor på sitt konto. Nej, kontot är låst. Lotta får vänta tills jag är klar med min summering. Ja, vad kan hända nu för något? Jo, nu kommer Claes här. Och gör inte en update utan en insert. Claes lägger in konto 5014. Med... låt oss säga 7 kronor. Ja, vad ger min summering för resultat? Ja, jag hade låst allt och så räknar jag igenom 370. Men det är fel. För jag kunde ju inte låsa den där raden som inte fanns. Så trots att jag faktiskt har låst och reserverat då tillgången till precis alla raderna som fanns i tabellen så blev mitt resultat fel i alla fall. För att det var någon som la till en ny rad. Och den där nya raden, saker som plötsligt dyker upp, som inte fanns förut. Om jag gör, låt oss säga, select stjärna från konton, ja, då fick jag ju först de där tre raderna. Om jag sen gör select stjärna från konton, ja, då dök det upp en ny rad som inte fanns förut. Som ett spöke som liksom plötsligt finns där det inte fanns förut. Nu kom in genom väggen. Det där är spökposten. Ja, hur gör man med lås för att försvara sig mot spökposten då? Och en sak man kan göra är att har man ett index här så kan man låsa själva indexet. Så, det var problem som uppstod. Det där vill vi då undvika. Med hjälp av lås så ska vi då hindra att man gör uppdateringar i databasen. Och antingen uppdaterar samtidigt från andra transaktioner eller läser från andra transaktioner på ett sätt som gör att det blir den här typen av kö. Jag ska bara säga först då att man kan ha, när det gäller isolering mellan transaktioner, så kan man ha olika nivåer på isolering. Till exempel i Microsoft SQL Server så kan man då, när man skriver start transaction eller om det heter begin transaction kanske, och sen skriver man set transaction isolation level till ett antal olika isoleringsnivåer. Och den bästa isoleringsnivån, den är serializable. Det vill säga på en svenska serialiserbar. Och vad betyder det? Ja, jag sa ju att kör man transaktionerna efter varandra, seriellt, då blir det alltid de här klockan. Och vad serialiserbart betyder, det är att man kör dem inte seriellt efter varandra, men man kör dem på ett sätt som är ekvivalent med att det var seriellt. Det vill säga att det ska bli samma sak.
Nästa nivå som är lite lösare, det är repeatable read. Upprepbar läsning. Och vad den nivån garanterar, det är att om jag läser någonting i databasen och sen läser samma sak igen lite senare, så kommer det vara samma värde. Det vill säga att ingen kommer att under fötterna på mig ändrat data som jag har läst en gång. Det här är ju sämre isolering då än serialiserbarhet. För till exempel de där fantomposter, de är fortfarande tillåtna här. Så att med repeatable read så kan jag få fantomposter. Det dyker upp nya poster. Det är inte att jag har läst samma sak tidigare och så läser jag på nytt och så får jag ett annat resultat. Utan här är ju saker som jag inte har läst förut, för de fanns inte förut. Så att här har jag lite svagare isolering. Varför skulle man vilja göra så? Vad är det för bra med att ha sämre isolering mellan transaktioner? Det blir bara fel. Och det är ju det här med prestanda igen. Att jag får bättre samtidighet. När jag minskar lite på isoleringen, minskar på hur mycket jag låser. Jag låter fler transaktioner jobba mot datat samtidigt. Och då kan fler transaktioner jobba mot datat samtidigt. Och jag får bättre prestanda. Det blir lite fel ibland. Så att om jag nu har en banktillämpning så vill jag kanske inte sänka isoleringsnivån till repeatable read. Men i många andra sammanhang så spelar lite småfel inte så stor roll. Om man till exempel tittar på hur YouTube räknar visningar av videos, då vet ni att det stämmer inte alls alltid. Den gör inte det så. Så att man kan få lite bättre prestanda, lite bättre genomströmning i datan också, genom att försämra isolering. Sen har vi en nivå till som är ännu sämre, som heter read committee. Vad den säger är att det är inte säkert att om jag läser två samma dataobjekt två gånger, så är det inte säkert att det blir samma resultat. För någon annan transaktion kan ha hunnit in emellan och ändrats. Och allra lösaste nivån, som egentligen är utan några lås alls, heter read uncommitted. Då kan man få det där med, vi kommer ihåg att det blev en tom plats i kön. Det är den allra sämsta isoleringsnivån. Inga lås. Medan read committed, ja, då har man lås och släpper dem först efter commit. Lås tills efter att man gjort commit. Och så blir det mer och mer låsning ju högre upp man ska komma. Och på den här serialiserbara nivån, då måste man till och med, då räcker det inte att låsa alla data i hela tabellen, utan man måste låsa ännu mer än själva data. Alltså. Vi hinner börja lite lätt i alla fall på låsningen och hur det funkar. Vi tar samma scenario med Kalle och Lotta, men nu ska de ge bort sina pengar till varandra. Här har vi Kalle i databasen och Lotta i databasen. Och nu får vi säga att Kalle har 50 kronor och Lotta har 100. Och det som händer är då att Kalle här och Lotta där, de vill ge sina pengar till varandra. Och då kommer vi ha en Kalle-transaktion och en Lotta-transaktion som läser och skriver bägge dataobjekten. Och om jag börjar med Kalle-transaktionen här, så låt oss säga att den
vi ska ju ha lås också. Så låt oss använda oss av lås. Jag flyttar upp lite här. Kalle transaktion och Lotta transaktion. Och Kalle transaktionen kommer att ha en egen kopia av variabeln K, en egen kopia av variabeln L. Och sen ska vi ha en tempvariabel som vi använder för att vi ska spåra hur mycket pengar vi har. Och samma sak med Lotta här borta. En variabel för Lotta-värdet, en variabel för Kalle-värdet och ett tempvärde. Och sen börjar jag skriva här. Jag börjar med att låsa variabeln K i datorbasen. Så datorobjektet K i datorbasen. Nu sitter ett litet lås där. Nu kan ingen annan röra det. Och sen läser jag. Nu försöker jag vara tydlig här med lås och läs. Så att man inte blandar ihop det. Ja, då står det 50 här jag har läst in. Jag sparar undan vad Kalle hade. Jag skriver temp är lika med k. Jag lägger de här 50 kronorna som Kalle hade i tempvariabeln. Och sen sätter jag k lika med 0. Så. Och skriver tillbaka i databasen. K. 0. Och nu är jag klar med variabeln k. Så då skriver jag lås upp. Och nu, för att det ska bli lite spännande, så råkar den här transaktionen här borta sätta igång och köra. Precis nu. Så jag skriver. Och vad ska den göra? Ja, Lotta vill ge bort sina pengar till Kalle, så jag skriver lås L. Jag sätter ett lås där. Och det här låset är ju dessutom borta nu för att jag låser upp och så. Där har vi ett lås. Jag läser L. Det blir 100. Jag sparar undan Lottas alla pengar i variabeln temp. Så att temp är lika med L som står i 100. Jag sätter L till 0. Och så skriver jag tillbaka L i databasen. Så nu står det 0 här. Och så låser jag upp. Så att nu är jag klar med det. Sen ska jag dessutom skriva i variabel k. Så jag låser k. Och det funkar jättebra för k är ju upplåst. Så att nu kan Lotta sätta ett lås här på variabel k. Lotta läser k. Då står det 0 här. Och så ska vi då lägga till de här 100 kronorna. Jag skriver k är lika med k plus temp. Det var därför vi spårade undan Lottas pengar i temp. Så att nu står det 100 här. Och jag skriver tillbaka k i databasen. 100 skriver jag. Och nu är jag klar. Jag kan låsa upp variabeln k. Så att nu släpper jag den också. Så nu står det 100 på k och 0 på L och ingenting är låst. Och därmed är transaktionen T klar. Och så kommer då första transaktionen, Kalles transaktion, och ska köra färdigt. Den skulle uppdatera Lottas konto. Så den börjar med att låsa L. Ja, sätt dit ett lås. Det går bra för att det inte låst nu. Det är upplåst om någon transaktion. Läs L. Och så ska vi, vi lägger till temp, Kalles undansparade pengar. Så L är lika med L plus temp. Det blir 50. Och så skriver vi i databasen. Skriv L. Ja, nu står det 50. Och därmed är jag klar med L. Så jag skriver lås upp.
och släpper det och så. Och slutresultatet i databasen, det är alltså att Lotta har 50 kronor och Kalle har 100 kronor. Det vill säga att de har bytt pengarna. Från början hade ju Kalle 50 och Lotta 100. Nu har Kalle 100 och Lotta 50. Och ja, då vill ju ge bort sina pengar till varandra. Så att i någon mening så har ju transaktionerna lyckats med det de skulle göra. Men om man säger så här. Motsvarar det här att de har kört i ordning efter varandra seriellt? Det vill säga, är det här ekvivalent med ett seriellt tidsskede? Är det här serialiserbart? Eller är det något tokigt med det här resultatet? Skulle man kunna få det här resultatet om man kör transaktionerna efter varandra? Kalle ger bort sina pengar till Lotta. Lotta ger bort sina pengar till Kalle. Kan det bli så här? Kan de byta pengar? Nej, det går inte. För att om Lotta börjar ge sina pengar till Kalle, då har Kalle alla pengarna och sen ger han alltihopa till Lotta. Om Kalle börjar ge pengar till Lotta, då har Lotta sen alla pengarna och ger bort alltihopa till Kalle. Så gör man de här grejerna efter varandra, då kommer ju i vilket fall som helst att en av dem sitter med alla pengarna i slutet. Det går inte att med två transaktioner efter varandra seriellt att byta pengar. Så det visar sig att det här låsa saker bara medan man håller på att jobba med det. Det räcker inte riktigt. Och varför räcker inte det? Vad är det som har hänt här? Om man ska försöka förstå vad som hände. Jo, om vi tittar på Kalle-transaktionerna. Jag jobbar här och har spårat undan Kalles pengar, 50 kronor här. Och ska flytta dem till Lotta. Men sen släpper jag alla lås på databasen. Så andra kan hålla på och jobba med databasen. Och sen när jag kör vidare, då ser ni att då använder jag det här tempvärdet som jag hade spårat undan i min lokala variabel. Och alltså de ändringar som jag gör i databasen här nere, de baseras ju på vad jag läste från databasen där. Och det gäller inte längre. För Lotta har varit in och ändrat i databasen. Så att för att, vi kommer att se det nästa förra. För att det ska funka och verkligen isolera transaktioner från varandra så får man inte hålla på att släppa lås på det här viset som vi gjorde. Och vi kommer att se att det finns något som heter tvåfaslåsning. Som säger att först låser man och sen först senare släpper man lås. Så att jag får inte låsa upp och sen börja låsa igen. Men det ska vi prata om i samband med tvåfaslåsning på nästa föreläsning. Okej. Okay. Ja. Tanken är alltså att det här alla transaktioner under strecket är egentligen efter. Alla, ja. Det går liksom ett streck upp igen. Vi tänkte så här att den här körs och sen precis där så kommer hela den här att köra. Så att datorgåshanterar liksom växlarna. Precis, de körs inte så. Precis.